framtiden tillhör mig och alla andra barn. Det som är lockande med framtiden är alla möjligheter. Jag har också blivit varnad för att växa upp. Det ska tydligen vara en fälla. Jag är lite rädd för att växa upp med cyberattacker, men mest ska bli kul med allt nytt. När tekniken utvecklas uppstår det nya hot. Det är viktigt att jobba med ett IT-företag med örat mot rälsen. Framtiden är hållbar såklart. Möjligheterna med 5G är enorma. Jag ser fram emot utvecklingen. Nya tekniska möjligheter kommer ge mig mer tid att leka. AI är jättespännande och jag har redan planer på hur den ska utvecklas. Jag ser fram emot mitt födelsedagskalas och ett utvecklat 6G-nät. När jag blir stor vill jag jobba med cybersäkerhet. Jag vill antingen jobba med djur, med glass eller bli vd på Telia. Lika viktigt som ett roligt sommarlov är bra IT. Jag är väldigt nyfiken på suveräna mål. Och så vill jag bli bättre på att dansa.